tambourine man play a song for me. I'm not sleepy and there is no place I'm going to. Hey, Mr. Tambourine Man, play a song for me. Kan man vara där kanske? Kan du ligga där ett tag? Kan du vara där ett tag? Okej. Okay. Jag tror det här var den nionde camping då. Vi har tjuvat tagit några hotellnätter också. Jag börjar faktiskt bli lite trött på camping nu, men det här är sista. Och jag tror nog att vi har lärt oss det här tältet. Som med allt är så här, första gången man gör det får man alltid panik. Men nu, andra gången så lär man sig och tredje gången då sitter det, ska jag säga. Det första man ska göra är bara pilla bort den här. Det är inte alltid så lätt. Så, bort med den. På andra sidan. Varför är det alltid så att såna här dragkedjor på campingutrustning och sånt ska sitta så fruktansvärt tajt? Tänk på tält och sovsäckar och sånt där. Så, kolla. Kabelband, det här är bara ett skydd liksom. Nu kommer börja fälla ut det. Det finns en liten säkerhetsvajer här. Den ska ut. Det står ju på ben där. Så. Köp. Så fälls den ut. Och så stoppar man in här. Då gäller det att kika här. Kolla här. Den där pilen ska vara... Ah, det var fel pil. Den ska vara på den då, bevisligen. Så. Trycker på knappen då. Det här är vad kidsen kallar satisfying. Så. Liten så här bakläxa tulen. Man märker så här, nu står vi i en liten nedförsbacke. Då funkar det perfekt. Men står man åt andra hållet. Hade jag ställt mot andra hållet så att backen hade blivit åt andra hållet. Då får man inte in de här benen. Så att det kan vara lite mäckigt faktiskt. Men bortsett från det funkar det ganska enkelt. Man trycker där, kolla. Ah, och så en till. Så. Men ni ser, nu är det ju rappligt som satan. Det funkar ju inte. Hur går det, Ture? Går det bra? Ska den in där? Kom igen då. Så. Och så klickar man fast den. Så. Klick. Vän av ordning märker ju direkt att det är fortfarande ganska rappligt. Och den är lite sned. Kan man höja den lite sådär. Så. Du ligger ju så konstigt. Så. Jag tog bort den här vajen innan. Det är för att man ska kunna fälla ut den så här. Annars stoppar den där. Men nu är vajen borta. Och ska den passa in i skårarna där då? Det gör den inte. Får man flytta den så. Men som sagt, fortfarande ganska rappligt va? Det är för att de här ska upp också. Får man ut den? Så. Nu börjar man känna lite tältkänsla. Det här är lite konstigt också. Varför satt... Alla de här benen får plats på den sidan när den är hopfälld, eller hur? Utom just den. Den får man bara kasta in löst här. Och så hoppas att det ser snyggt ut. Jag tycker det är lite konstigt. Det är alltså en exakt likadan som satt där innan. Så, nu är det ju stabilt. Och nu är det bara att fälla ut här. Kolla, nu börjar det likna ett tält. Här ska man tänka på en sak. Den här grejen måste upp här. Man måste liksom hjälpa den lite på traven. Annars blir det fel. Nu ska den här, om jag har gjort det här rätt. Så ska de ska bara klicka i nu. Så. Den sätter man i där. Så. Nu kan man egentligen bara hoppa in och flytta in. Den här sätter man på första gången. Det är så här, lite så här båtkänsla, sätta på kapellet på en båt. Det är alltså ett regnskydd, det kan man låta sitta hela tiden. Men det hänger och slänger och ser inte så snyggt ut. Tar man bara den här, stoppar man i de här pinnarna. Det här är väl egentligen den enda pinnen man har att göra med. Det här höll jag faktiskt på att bli tokig på första gången jag gjorde det. Och det är faktiskt som ofta med grejer som man inte vet varför det inte funkar. Det beror på våld, man måste ta i mer, den ska i där. Och det är inga lösa doningar här. Man kan inte bara dutta till den sådär som jag gjorde förra gången. Man måste liksom verkligen trycka in den ordentligt. Och sätta i den. Det är ganska enkelt. Men vet man inte det första gången så blir man tokig. Så. Nu blir det fel. Kolla. Och nu. Den ska i liksom. Egentligen ska jag säga också. Så ska man spänna. Eller ska. Man kan spänna sådana här snören där. För det är väl om man är på längs, inte jag, kusten i Norge, det blåser väldigt mycket. Jag har inte behövt göra det de 10 gånger som vi har bott i det tältet, så jag skippar det nu också. Men det ser lite snyggare ut, men man behöver inte göra det. Så finns det sådana här, in där, samma sak där. Inget löst, utan jag kan trycka in den. Så fäller man på den, det går ju rätt fort det här liksom.
stranded on my feet. I have no one to meet. And the ancient empty streets too dead for dreaming. Hey. Jag sov i två vuxna, en 8-åring och en sån här liten kille i det tältet. Det har funkat, men det är lite trångt där. Man ligger och sparkar på varandra. Det är ett tremannatält, men jag skulle säga att man ska bara ha det lite lyxigt, så är det två som gäller faktiskt. Men det funkar tre också. Jag gillar att den är så, att det är väldigt lätt att slå upp det här tältet och att det finns lite så här finurlig förvaring här och där. Det negativa är tveklöst priset. 47 000 spänn, det är rätt mycket pengar. Det är väldigt mycket pengar för ett tält. Man brukar alltid dra den här liknelsen. Det är många hotellnätter och det är det ju verkligen, får man ju säga. Man ligger på en madrass här. Och jag tänker att jag låter mig själv bedöma imorgon vad jag tycker om den här madrassen. Jag gör en liten så här swish med kameran och så är det morgon helt magiskt. Okej? Okay. Godnatt. Har du sovit bra? Jag känner, alltså, den här madrassen är faktiskt lite för tunn. Hade det varit någon centimeter större så, eller tjockare så hade det varit kanon. Men man blir lite av med ryggen om man är 38 år gammal. Blir man det när man är 4 månader? Nej, jag tror inte det. Jag tror man ska vara bättre då faktiskt. Något av det tråkigaste man kan göra är att fälla ihop ett blött tält. Ska jag göra nu. Finns det med en liten karta där som man ska följa? De där måste vara exakta. För man har gjort fel, då får man inte spåra skyddet sen. Det har vi lärt oss. Alltså, nu gick det faktiskt sjukt enkelt, men det har varit lite trixigt. Ja, det är det svåraste momentet att sätta på den här. Nu har vi väl lärt oss då, nu när vi ska hem.